Sken. Mi chiamo Marie. Jag håller på med min italienska. Ja, hej och välkomna till Språkfika med Marie. Många som ska lära sig ett språk behöver fika. Hej, The Spooky Pumpkins Disney Halloween Family. Hej! Det var ett långt namn. Jag heter Marie Rödemark. Jag är språklärare sedan 35 år tillbaka. Min stora passion är språk. Jag älskar språk som främmande språk. Som maktmedel kanske. Ju mer ord, ju mer språk man kan, desto bättre kan man nästan faktiskt tänka. Visst är väl det otroligt? Jag pratar kanske lite mer avancerad svenska. Jag vill att ni ska utmana er lite granna. Hej Fatima! Nastexo! Jag har mina glasögon. Hej allihopa! Jätteroligt om ni pratar i chatten med varandra. Jag brukar berätta en historia för mina elever. God morgon alla, eller god lunch kanske. Snart god eftermiddag. Jag vet inte om ni har läst boken 1984 utav George Orwell. Han skrev den på 1950-talet. Och så tänkte han att så kanske framtiden ska bli. Den boken berörde mig väldigt mycket. Därför att i den boken så är det ett totalitärt samhälle. Det är makter som styr. Och människorna får inte göra som de vill. Det som berörde mig mycket i boken, god morgon alla, det var att de hade bestämt att man skulle ta bort alla synonymer i språket. Att man skulle ta bort alla ord som betydde någonting extra. Så de hade ett helt ministerium som jobbade med att ta bort ord. Det skulle bara finnas ett ord för bra och inget mer. Och var något inte bra så satte man ett o framför. Då var det obra. Det här ordministeriet kämpade för att få bort ungefär 200 ord per år. För de sa så här, att har man inga ord så kan man inte tänka. Och kan man inte tänka så kan man inte göra revolt. Då blir man lydiga människor. Jag brukar säga till mina elever att lära sig att prata, ha ett bra ordförråd. Det ger djupare tankar. Tänk sen om man kan prata på många olika språk. Det är ju helt fantastiskt. Hej alla som kommer in. Ni är på Språkfika. Och jag började att prata om George Orwells 1984. Ni läser Pennskaftet. Ja, men jag tycker att 1984, det finns 2 ord. Det ena är en dystopi. En dystopi, då är det en framtid som är väldigt skrämmande och väldigt mörk. En utopi, då är det en framtid som är perfekt. Ja, Pippi Långstrump är en bra förebild. Hon säger nej och hon gör revolt.
Välkomna alla till Språkfika med Marie. Jag sitter på mitt kontor, men jag dricker juice. Det får bli min fika idag. Ofta glömmer jag bort att fika. Idag Pippi har ett konstigt namn på franska. Ja, de heter så mycket konstigt. Jag läste Harry Potter på franska när Harry Potter kom. För jag hade en elev som hade fått de 3 första böckerna på franska. Och i Frankrike heter de helt annorlunda. Alltså alla personer, så jag var alldeles förvånad när jag såg filmerna sen och såg vad alla hette. Välkomna till Språkfika, lite mer avancerad svenska. Jag brukar ha en liten, alltså titta här. Jag brukar förbereda om olika ämnen som jag kan prata om. I Sverige heter Harry Potter numera Henrik Pettersson. Det har jag missat. Det är galet. Harry Potter kan inte heta Henrik Pettersson. Ja, jag älskar Astrid Lindgren. Ja, vad gjorde jag några bra saker idag? Ja, vad har jag gjort? För det första så är det den 13 oktober idag. Många tycker att den 13 är ett olycksdatum. Men för mig är det faktiskt ett turdatum. Mitt första barn fick jag den 13 juni. Och så hamnade jag i sal 13 på lasarettet. Efter det bestämde jag mig för att 13, det måste ju vara mitt lyckonummer. Ett sånt fint barn och så 13. Ja. Namnsdag idag. Det är Berit och Birgit. Berit heter en av mina mammas bästa kompisar. Men min mamma är död. Hon dog 2011. Ja, lyckonummer. Mångas lyckonummer. Ja, vad har ni för lyckonummer? Någon skriver 7. Och tydligen är 7 ett vanligt lyckonummer. För mig är det 13. Det är så galet. Ja, men tack så mycket. Viktor har vare sig lyckonummer eller otursnummer. Ja, men när jag tänker på 13 så blir jag glad. Och bara för att då tänker jag på min son och den 13 juni. Det är så galet. Man har döpt alla dagar till hej, välkomna alla som kommer. Hej allihopa. Alltså, den 4 oktober är kanelbullens dag. Det tycker jag är helt okej. Därför att i Sverige så äter vi väldigt mycket kanelbullar. Men om man tittar så finns det dagar för allt möjligt. Och i Sverige, vet ni vad som är dagens dag idag? Vad man firar idag? Jag var tvungen att kolla upp det. Ja, idag är det äggets dag. Jag åt äggröra till frukost. Äggröra och bacon. Så jag kanske har firat äggets dag. Men det är inte nog med det. Utan det finns internationella dagar också. Och vad firar man internationellt idag då? Ja, det är kostymens dag. Så har ni en kostym hemma så ska man sätta på sig den och sen ska man fira kostymens dag. Jag tycker det verkar ganska konstigt. Jag brukar fira kanelbullens dag och semlans dag. Alltså semlan, det är ju fettisdagen. Den har ju funnits i hur länge som helst. Men jag vet inte om äggets dag har funnits så himla länge. Jag vet inte. Ni som har följt mig kan se att jag har en björk precis bakom fönstret.
Nu finns det nästan inga blad kvar på min björk. Oj, Viktor säger att när det är en dag får man bara äta det en gång om året. Viktor, jag äter semlor. Jag är lite semmeltokig. Semlor äter jag. Alltså finns det semlor i affären på bageriet, då äter jag det redan i december. Och sen kan jag äta semlor. Alltså jag tycker semlor är galet gott. Jag tror jag har gjort en film om semlor. Nu kommer jag inte ihåg, för jag har gjort över 600 filmer. Ja, jag tycker om höstfärgerna. De höstfärgerna är gul, orange, brun och röd. De färgerna är lite murriga. Och det tycker jag om. Fåglar är ju ganska roliga. Alltså hur orkar så små fåglar Det är olagligt att äta semlor på en annan dag, säger Viktor. Ja, jag kanske får göra dem på ett annat sätt så att de inte ser ut som semlor. Utan att det är samma ingredienser, men de ser inte ut som semlor. Men vi har, alltså väldigt många småfåglar flyger ju väldigt långt norrut. Och vi väntar med spänning varje höst på när sidensvansarna kommer. Sidensvansarna, de har som en liten tofs på huvudet. Och de kommer i hundratal, tusental. Och på sin resa ner mot sydligare delar av Europa så äter de upp alla rundbär, alla svarta vinbär, alla bär som är kvar på varje träd. Och kan någon berätta vem Emil från Lönneberga var, står det. Jag tror jag ska ta ett helt... jag ska skriva upp. Nästa söndag ska jag prata om Astrid Lindgren. Jag skriver här i min... Nästa söndag så ska jag prata om alla huvudfigurer i Astrid Lindgren. Och jag ska berätta om Astrid Lindgren. Känns det okej? Då ska ni verkligen få veta i alla fall mer om Astrid Lindgren. Men förra veckan så kom alla sidensvansar. Och det är helt magiskt. Hela himlen är full utav sidensvansar. Och de låter och kvittrar. Och så flyger de från trä till trä. Och så tummer de träden på bär. Och så gör de nog hela vägen ner ända till Europa. Men i år tyckte jag synd om sidensvansarna. Därför att det kom snö när de kom. Och det blev kallt, så det var 4 minus på natten. Och då kanske de små fåglarna fryser. De är ju, alltså de är inga vinterfåglar. Ja. Jag la ut en liten extra spontan språkpromenad i fredags. För då gick jag genom Stockholm. Och jag går inte så ofta genom Stockholm. Jag berättade förra söndagen att jag skulle åka på en bokrelease. Där man presenterar en bok som har skrivits i Stockholm på Liber. Och i onsdags tog jag nattåget. Nattåget gick klockan 7 på kvällen från Duved. Det är startstationen. Alltså Duved, där börjar nattågen att gå. Och ja men tack, grattis till din bok, säger ni. Ja. Och då klev jag på klockan 7. Och sen kom tåget fram klockan 5 på morgonen. Men man får sova till klockan 7 på tåget. Man får stanna kvar på tåget. Men jag måste ha sovit på fel sida av tåget. Därför att
hela tiden så lutade tåget. Så huvudet var mycket lägre ner än fötterna. Så även fast jag hade dubbla kuddar så låg jag liksom med huvudet neråt. Om man tänker en rät vinkel så var huvudet nedanför den raka linjen. Så när jag vaknade på morgonen hade jag faktiskt nästan ont i huvudet. Jag vet inte om jag fick för mycket blod i huvudet under natten. Sen ligger Libers kontor, eller vad man ska säga, ungefär 45 minuters promenadväg ifrån tåget. 7:00 på morgonen så duggregnar det lite. När det regnar mindre än duggregn, då brukar jag kalla det för sprayregn. Det heter inte så. Men om ni tänker en sprayflaska, då det bara kommer som en dimma ut ur munstycket. Så att man känner liksom fukten i luften, men det regnar inte. Så var det. Heter det inte Mindje? Det vet jag faktiskt inte. Ja, när det dimregn kanske man kan säga. Jag hade en väldigt tung ryggsäck för jag hade med mig 3 kilo vykort. Ska jag prata om Mumintrollen också? Jag skriver upp Mumintrollen. Jag skriver upp Mumintrollen. Ja, men vad bra Alice, hon älskade min video i Stockholm. Det blev en kortfilm. Jag hade tänkt köra live, men det gick inte på kameran och jag vet inte varför. Jag hade en jättetung ryggsäck. Jag hade med mig 3 kilo vykort som jag delade ut. Jaha, jag menar istället för mindre säger man mindje. Ja, kanske. Det blir som en assimilation i munnen. Mycket av orden som man ska säga, till exempel matsäck, så säger alla matsäck. Man drar ihop orden. Jag var jätteglad att jag kunde lämna alla mina 3 kilo vykort, verbkort på förlaget. Därför att alla som kom dit, de fick en påse med den nya boken och lite fakta och sen lite vykort av mig. Men när jag väl var framme så började det regna. Jag tror det var gul varning för regn i Stockholm. Alltså det var som att gå ut och ställa sig i en dusch. Var någon av er i Stockholm i torsdags, så vet ni hur mycket det regnade. Men då var jag inomhus och det var skönt. Vi var 3 stycken som pratade på den här bokträffen. Nicolas, min kollega, han heter Nicolas Jonchère. Han pratade på franska om väldigt mycket nyheter. Och så pratade jag om ljudbaserad inlärning och hur man kan göra egna ljudvideor på Clipchamp heter det. Jag ska göra en sån instruktionfilm till er också. Så kan ni lära er den svenska ni vill själva med voice-over-röster som är från text to speech. Som blir faktiskt väldigt bra. Och sen så pratade Marie Rose. Marie Rose heter hon. Jag säger alltid Marie Rose för det låter så engelskt, men hon är fransyska. Marie Rose pratade om boken. Och sen har vi en jättebra moderator, alltså Per heter han. Han är chef för gymnasiedelen på Liber och han är supertrevlig. Och sen kom det ungefär 50 fransklärare. Det skulle komma 80, men regnet gjorde nog att många stannade hemma. Och vi fick vin, ost, baguette, salami, choklad och chips. Och det var supertrevligt. Jag pratade med många fransklärare.
fransklärare och alltså franska och tyska och spanska. På många småskolor så finns det bara en på varje skola. Så fransklärarna som var där sa att de kände sig ensamma. Och att det här var ett jätteroligt tillfälle att träffa andra fransklärare. Och det var många som bytte adresser. Hej Nadesta, välkommen! Det fanns ju naturligtvis även alkoholfria drycker. Alkoholfri cider och jag tror det fanns alkoholfritt vin. Sen skulle jag och Nicola gå till Sankt Eriksplans tunnelbana. Och det tog nästan 18 minuter eller något sånt. Och då regnade det ordentligt. Så mitt hår, ni vet att när man går ut i regnet och sen går man in och så torkar det och sen går man ut och in. Alltså jag såg ut som någon hade rufsat i mitt hår i flera timmar. Men jag hoppas att de som lyssnade mer på budskapet än tittade på mitt hår. Dagen efter, jag sov på hotell. Och jag hade bara sovit 3 timmar natten mellan tisdagen och onsdagen. För jag kunde inte sova. Ibland blir det så. Och så sov jag kanske 3-4 timmar på tåget. Så när jag kom till hotellet så tror jag det tog 5 minuter så sov jag. Hej, vad bra att ni tackar för alla mina filmer. Jag har gjort ganska många. Ja. Och sen tog jag tåget klockan 12 minuter över 1 ifrån centralen. Jag tog en promenad ifrån hotellet som låg vid Slussen. Jag hade utsikt över vattnet. Och sen så såg jag Gröna Lund. Så jag bodde på 6:e våningen så att jag såg ganska bra. Ja. Och sen var jag inte hemma först klockan 9 på kvällen. Det tar ungefär 8 timmar att åka från Stockholm till Duved. Och när man ställer sig på stationen och sen så ser man på skylten och så står det Stockholm Duved. Då åker jag alltså från första stationen som är ända till sista. Och på hela tåget var vi 8 stycken som klev av i Duved. Nu vet inte jag om alla de startar från Stockholm. Men jag kände mig ganska ensam kvar i tåget när vi hade passerat Östersund. Där klev väldigt många av. Vad tycker ni? Kan ni sova på nattåg? Brukar ni sova på nattåg? Funkar det? Vad tycker ni om att åka tåg? Jag brukar kunna jobba ganska bra på tåg. Den här gången somnade jag inte för jag hade sovit jättemycket på natten. Eftersom jag somnade redan 9:15 tror jag. Åker ni mycket tåg? Jag flyger väldigt sällan. Därför att det är så långt till flygplatsen härifrån. Så först måste jag åka härifrån till flygplatsen och då måste jag ha egen bil. Därför det finns inte flygbussar alltid. Som det gör kanske i Stockholm. Jag bor ju ute i Norrland. Där allting inte riktigt funkar som i storstäder. Ni gillar att resa med ett nattåg men i första klass. Ja, då blir man ensam. Den här gången så sov vi i en kupé med 3. Och jag sov i mellersta bädden. Är det någon skillnad mellan auto och voiture på franska? Ja, jag tycker voiture säger man oftare, men de är synonymer. Ja, det kan vara svårt att sova på nattåget på grund av rörelsen. Jag har 2 flickor och de njuter dina sagor och ljudböcker. Ja, vad roligt! Jag håller på att göra en ny ljudbok. Jag älskar ju, alltså när jag var liten så
fullkomligt älskar jag Elsa Beskow. Jag läste allt av Elsa Beskow. Och vissa utav sagorna läste jag om och om och om igen. Min pappa och jag och min syster, vi gick alltid till biblioteket på söndagar. Varje söndag gick vi till biblioteket. Och jag lånade nästan alltid böcker som jag hade läst förut. Så alla böcker som jag tyckte om, de läste jag om. Så då läste jag, och min pappa frågade alltid, ja men varför lånar du böckerna om du redan har läst dem? Ja, men jag kan ju inte låna några böcker som jag inte vet är bra, sa jag. Så jag tror jag har lånat Landet för länge sedan, säkert 100 gånger på biblioteket. Och den bok som jag tyckte väldigt mycket om är Solägget utav Elsa Beskow. Alltså jag gillar den verkligen. Så jag ska göra Solägget också. Ja. Vad pratar jag om på föreläsningen? Ja, jag pratar ju språk naturligtvis. Jag pratar väldigt mycket ljudbaserad inlärning. När man lär sig ett språk i skolan, jag vet inte om det gäller för om man lär sig svenska i Sverige på högstadiet och gymnasiet och komvux. Men ofta när man lär sig franska, tyska, spanska, italienska, ryska eller vad det nu är, kinesiska, mandarin, så läser man väldigt mycket. Och när man är liten så lär man ju sig språk. Hur mycket pengar jag betalade för mina biljetter. Det var inte jag som betalade dem, utan det var förlaget som betalade biljetterna. Så jag vet faktiskt inte vad biljetterna kostar. Men det går att hitta en billig biljett ifrån Duved till Stockholm för kanske 400 kronor eller 500 kronor. Om man är tidigt ute så kan det finnas billiga biljetter. Och om man åker en tid som inte är lika attraktiv. På vintern är det hopplöst. Min mamma vill veta om du gillar poddar. Alltså jag är ganska dålig på att lyssna på poddar. Jag är bra på franska poddar. Jag lyssnar på en fransk podd. Han heter Hugo och man hittar det på Inner French. Hugo Inner French. Och han har gjort säkert 150 poddar på ungefär på samma nivå som jag pratar svenska med er. Men jag lyssnar mest på böcker. Barbara skriver att hennes familj kommer att äta middag hos henne och de har varit i Sydsverige. Ja. Ja, nu ska vi se. Jo, ljudbaserad inlärning. Alltså man lyssnar på ett språk. Alltså förstår man inte ett språk genom öronen så tror jag att det är svårt att förstå ett språk. Och i skolan så måste vi ha mer ljud. Till exempel så är svenska ungdomar och svenska barn otroligt duktiga på engelska. Och det tror jag är därför att vi dubbar inte filmer. Vi har alltid engelsk text. Så därför så tror jag att svenska barn är så otroligt duktiga på engelska. Man hör liksom, de är omgivna utav engelska hela tiden. Men i Frankrike till exempel, där dubbar man filmerna. Alltså man låter andra skådespelare prata inte det originalspråket. Så man hör inte från liten ålder engelska eller vilket språk. Nu frågar Stefan om jag verkligen talar extra långsamt för er eller om det är den normala hastigheten. Om jag sitter med en kompis och pratar, om jag ska berätta någonting för en kompis, då kanske jag pratar ungefär så här, i den här hastigheten. Vet du vad som hände mig?
Ja, vet du varför ljudet försvann, Viktor? Det är för att min son ringde. Så jag klickade bort honom. Det var nog därför som ljudet klippte. Men när jag pratar med en kompis så kanske jag pratar i den här hastigheten om man sitter och fikar. Men alltid i klassrummet när jag är lärare. Även när jag undervisar i svenska så pratar jag väldigt tydligt och artikulerar väldigt tydligt. Så ja och nej. Det är inte min normalaste hastighet när jag fikar, men när jag undervisar och när jag är i klassrummet så pratar jag så här. Ja. Så ja, när ljudet klipper då bryts det, antar jag, Viktor. Visst är det du menar? Jag hoppas att det är det du menar. Eller att det blir liksom att man bara hör kanske vartannat ord eller så. Ja, jag pratar väldigt mycket om att lyssna och förstå. Alltså att man måste förstå ett språk genom öronen. Så det höll jag en föreläsning om. Idag är det söndag. Jaha. Då fattar jag vad klippa betyder. Att det blir så högt så att det nästan man får ont i öronen. Min son ringde precis när du sa det där, så det kanske hände någonting med ljudet. Ja, jag tror att barn blir bra på engelska för att det är lätt att hitta bra filmer på YouTube. Ja, de följer nog mera YouTubers och influencers kanske på engelska. Och på TikTok där alla barn är just nu så är det nog väldigt mycket engelska också. Jag började när TikTok kom. Jag förstår det ungefär 80% av tiden när vi diskuterar. Ja, därför är det ju bra att lyssna flera gånger så att man hör, alltså så att man repeterar hela tiden. Vad ska jag göra idag? Ja, jag åkte ju till Stockholm Jag åkte till Stockholm på onsdag, så torsdag, fredag var jag i Stockholm och igår då bytte vi däck på bilen och höll på hemma. Men ett ord som jag älskar är prokrastinera. Använder ni ordet prokrastinera? Det betyder att man skjuter upp saker. Och lärarens gissel är att rätta. Jag har alltid jättemycket att rätta. Jag gör så här, om man kan visa. Jag har såna här mappar där det står att rättas på högstadiet och att rättas på gymnasiet. Så idag så måste jag rätta. Så fort jag har gjort klart den här liven så måste jag rätta. Först ska jag sätta undertexter. Sen ska jag rätta. Nej, jag kanske måste först behandla min man så att jag ska behandla min man för han har ju ont i ryggen innan jag ska rätta. Men sen ska jag rätta. Nej, jag måste nog göra någonting annat. Det är ungefär så man gör när man prokrastinerar. Jag ska skriva upp det. Här. Ja, jag vet, Viktor. Jag gjorde det lite granna på skämt. Så här, prokrastinera. Då skjuter man upp saker. Och det är så roligt, för om man ska göra något väldigt viktigt, om man ska göra någonting som bara, det här måste jag få gjort idag. Nej, då kan man dra fram kylskåpet och börja städa framför bakom kylskåpet, eller börja göra rent vredena på spisen eller något helt annat. Men jag får inte
man skjuter upp saker. Ja, man skjuter upp saker. Man väntar med att göra saker till senare. Idag så har jag sagt till mig att Marie, jag har sagt till mig själv på skarpen. Marie, idag får du inte prokrastinera. Ja, det är lätt att glömma bort vad man skulle göra från början om man börjar prokrastinera. Ja, vad gjorde jag igår när jag prokrastinerade? Jag har en idé att jag ska göra 5 mord per dag. Alltså jag har ju gjort 5 mord per dag på svenska. 142 filmer. Och då la jag ut en film om dagen i ungefär 142 dagar. Alltså jag fattar inte hur jag orkade. På riktigt att göra 142 filmer. Men nu tänkte jag göra på riktigt. John Chang säger att han kommer från Kina. Jag brukar ha kinesisk undertext på mina filmer, men jag vet inte hur bra Google översätter till kinesiska. Så ni får gärna säga sen när jag har lagt undertexter eller på andra filmer. Viktor säger att han har hört folk säga orka när man inte orkar. Och Alice har ADHD och har svårt att inte prokrastinera. Ja, orka är ett väldigt svenskt ord. Svårt. Ja, jag skriver en lista. Jag skriver ofta lister. Alltså här är vad jag ska prata om idag. Men jag hade en liten lista. Nu ska vi se om jag hittar den. Nu har jag lagt undan min lilla lista. Men jag har lister överallt där det står. Och sen stryker jag över när jag har gjort saker. Ja men vad bra, välkommen Claudia. Nu äntligen kommer hon ihåg att träffa oss allihopa här live. Ja Viktor, man säger bara orka när... Om jag säger till min son så här, tar du reda på bordet och plockar in i diskmaskinen och plockar ur diskmaskinen, då kan han svara bara orka. Alltså, ja men orka göra det nu. Så orka kan man också säga. En annan sak som jag prokrastinerar hela tiden. Alltså, det är konstigt med våra hjärnor. Vi vet oftast vad som är bra för oss. Men det är inte alltid vi gör det. Vi vet att vi borde kanske gå ut och gå om mer. Kanske träna. Vi vet att vi borde äta bättre, äta mer grönsaker. Vi vet att vi borde göra en massa saker. Men vi gör det inte. Och jag fyllde 60 år i somras. Och det är så att jag har haft för mycket energi i hela mitt liv. Jag har haft svårt att sitta stilla. Och jag har haft svårt att bara ta det lugnt. Men jag känner att nu när jag fyller 60 så kan jag faktiskt ta det lugnt ibland. Men jag vet att jag borde träna mer. Men det tycker jag är svårt att börja med. Igår var min man och jag ute och gick i 60 minuter. Det var strålande sol och gnistrande klart. Det var snö på marken. Och när vi gick så såg vi Åreskutan alltså avteckna sig mot en knallblå himmel. Och då var det väldigt skönt att gå ut och gå. Men jag skulle behöva gå ut och gå kanske 1 timme varje dag. Gör ni det? Jag skulle behöva träna kanske armarna och axlarna och ryggen så att man inte får ont. Jag vet att jag borde, men jag gör det inte. Har ni några bra tips till mig och till alla andra hur man ska göra för att inte prokrastinera bort? Som en typisk...
Nu berättar du med bra inlevelse. Ja, inlevelse i svenskan. När jag läser mina böcker, alla sagoböcker som jag läser, då försöker jag att säga. Jag har Elsa Beskows Pelle och Lotta på äventyr. När jag berättar sådana sagor, då försöker jag använda min sagoröst och berättar. Ja, vad tycker ni om? Ska man prata med inlevelse hela tiden eller blir det överdrivet? Ja, man ska plugga något nytt på Google varje dag. Vart jag drack kaffe i Stockholm. Alltså, nej, det heter Petter och Lotta på äventyr. Petter och Lotta. Jag säger alltid Pelle. Jag tror att det är för att vi har en äggsort som heter Pelle och Lisa här. Det är en stor äggproducent i Jämtland som heter Pelle och Lisa. Så när jag ska säga Petter och Lotta så säger jag Pelle och Lisa istället. Det har jag gjort flera gånger. Men det är för att jag äter ägg varje morgon från Pelle och Lisa. Visst är det knasigt hur hjärnan fungerar. Jag drack kaffe i Stockholm på centralstationen. För jag ville ha med mig kaffe på tåget. Så jag köpte en kopp kaffe och så tog jag med mig på tåget. Prokrastinera. Ja, jag ska rätta idag. Inte prokrastinera, Marie, nu. Nu ska jag sätta mig och rätta efter jag har gjort det här. Viktor säger att det bara är på äggets dag man får äta ägg. Annars är det olagligt. Ja, då får man bara äta ägg idag. Och inga andra dagar på hela året. Knasigt. Min man är ju naprapat. Och jag använder faktiskt en sån här traditionell tidsbok. Och sen är det jag som bokar alla patienter. Det gör jag också. Så jag bokar patienterna och det kommer nog ta 1 timme idag. För jag har fått jättemånga sms. Han är fullbokad i 4 veckor framåt. Ja, jag har gjort en film om mitt besök i Stockholm lite granna, Emily. Om du går in och tittar på mina live så gjorde jag en spontanfilm i Stockholm, heter den. Där kan du se när jag är ute och går. Och där höll jag på att bli påkörd av många cyklister. På alla cykelvägar överallt. Vi har inga cykelvägar i Duved. Så jag är inte van. På torsdag så tänkte jag hade min första live-grammatik i torsdags. Jaha, den verkar inte ligga under livearna som en vanlig video. Ja, precis. Den filmen körde jag inte live, utan den ligger nog om man bara klickar på videor. Jag ska lägga till den under live. Älskar dina blågula böcker. Är det de här? Det här är alla mina pärmar. Jag har väldig ordning på pärmarna. Den här är ju lite rolig. Ser ni vad det står på den? Listor. Ord, frekvens, ordlistor. Jag älskar ordlistor. Och här, i den här pärmen är det fullt med listor där såna här frekvensordlistor i alla möjliga språk. Och när jag gjorde min 5 ord om dagen, 5 ord per dag, så gjorde jag efterforskningar i nästan 2 år innan jag gjorde den serien. Och i den här pärmen med frekvensord så har jag alla mina listor där jag har skrivit massor. Bara för att det skulle bli rätt ord. Ska man lära sig 900 ord i A1-nivån så är det ju bra om det blir rätt ord. Här har jag ganska fantastiskt ett projekt som jag inte har börjat med än. Det står Sofies alster. Och jag bad för jättelänge sedan
En kompis, jag vill göra en lärarhandledning med vardagliga händelser. Och då målade hon, eller hon har ritat alla de här teckningarna för hand. Det här är en kille som vaknar i ett sovrum. Och sen så skulle jag ha sån här att man berättar vad som händer på bilden. Och hon har gjort 40 sådana bilder till mig. Det är ett projekt som jag verkligen vill göra. Som jag vill ha tid att göra. Skattedeklarationen skjuter man upp. Ja, jag har till och med en som heter skatt här. Här har jag en perm där det står YouTube, idéer, projekt, språkkraft och liber. Så här stoppar jag den här kladden som eller den här listan som jag har skrivit vad jag ska prata om. Den hamnar i den permen. Och sen så har jag en syster som mår psykiskt dåligt. Hon är schizofren och jag är förvaltare, god man till henne. Så här har jag permen med Jeanette med alla hennes papper. Jag har väldigt mycket permar. Men har man mycket papper så måste man ha många permar för att ha ordning på sina papper. Annars blir det ett kaos. Hur står det till med era papper? På svenska säger vi psykisk. Vi tar bort p-et. Jag vet inte hur man uttalar i andra språk. Men man säger att man är psykiskt sjuk. Så p-et hörs inte. Stefan säger att jag är mycket strukturerad. Jajamän. Jag är strukturerad. Det var en som kom in hit. Som... oj, nu höll jag på att slå ut mitt juiceglas. Jag gör ju block. Och här, apropå struktur, så här har ni lådor med alla mina block som jag gör grammatikblock på franska. Har du några tips på hur man förbättrar från B1, B2-nivå till C1-nivå? Mitt absolut bästa tips är att läsa böcker. Jag bodde i Frankrike i 1 år och då pratade jag franska varje dag. Men vardagsfranskan som man pratar, det kanske bara är runt 8000 ord. Och när man har 8000 ord så är det inte C1-nivå. Men när jag läste franska på universitetet, då var vi tvungna att läsa alla franska klassiker på franska. Så jag har läst allt ifrån Molière på 1600-talet. Jag har läst Fontaines alla fabler, Perraults alla sagor. Under realismen och naturalismen så har jag läst Zola, Balzac, Victor Hugo. Och som C-uppsats så läste vi Marcel Proust som har skrivit en halv meter. Alltså en serie som heter På spaning efter den tid som flytt. Och där gick jag från kanske 30 000 ord till 70 000 ord på franska. Om ni ska gå till C1, C2-nivå så måste ni börja läsa mycket böcker, gärna klassiker och gärna tidningsartiklar om ekonomi, juridik, biologi, naturvetenskap, historia, recensioner, sport, så att man får väldigt många olika ord. Läs, skriv upp orden och sen använd de ord du har skrivit upp aktivt. Då hamnar ni på C1, C2-nivå. Jag lyssnar nästan bara på engelska böcker.
Så, och jag har läst, jag vet inte hur många, hundratals engelska böcker. Därför har jag ett väldigt bra ordförråd på engelska. För att bli bättre på språk så läs böcker, skriv upp nya ord, börja använda dem. Det är mitt råd. Ja, nu börjar det snart. Jo, jag skulle berätta att i torsdags hade jag min första live grammatik. Ja, Viktor har ett bra ordförråd på engelska, men i början är det inget bra uttal. Ja, men vet ni hur man kan rätta till uttalet? Ja, man ska översätta varje ord i boken. Alltså det är helt galet. För att få bra uttal och för att lära sig att avkoda ett språk och för att vänja munnens muskler vid nya ljud så ska man läsa högt. 5 minuter om dagen. 5 minuter om dagen sätter man sig och läser högt. Då börjar munnen vänja sig vid det nya språket och man får lättare att prata. Jag skulle åka till Estland med en klass och då skulle jag prata engelska och med alla. Med alla. Så kände jag att alltså, språket kändes obekvämt i munnen. Men 2 veckor innan jag skulle åka till Estland så läste jag högt 5 minuter om dagen, bara i 2 veckor. Och då bara flöt engelskan ur munnen sen. Läs högt. Läs böcker, det blir perfekt. Ingen blir gladare än jag för varje bok ni läser. Jag har lagt ut lite ljudböcker, men det är sagoböcker för barn. Men jag har räknat ut att det är ungefär 700 unika ord i varje bok som jag har lagt ut. Böckerna är ungefär 3000 ord, men orden upprepas. Så läs böcker, mitt råd. Snart är jag uppe i rekord. Just nu är ni 98 stycken som tittar på mig. 98. Det är som om jag har ungefär 30 elever i varje klass. Det är ungefär som jag har 3 stycken klasser just nu. Det är ju fantastiskt. Jag är så otroligt tacksam att ni vill lära er svenska. Och framförallt att ni vill lyssna på mig, på mina språkfika. Jag har fortfarande inte druckit någon juice, jag ska göra det nu. Jag hade en som skrev att hon hade bott i Sverige väldigt länge. Men jag var den första som hon hade fikat med. Bor ni i Sverige eller någon annanstans, bjud in folk på fika. Och prata med dem. Många kyrkor i Sverige har språkfika. Så i Åre, bor ni i Åre eller är i Åre på en tisdag. Så 6:00 varje tisdag, förutom när det är lov. Ja, men, tack Alice! Är ni i Åre så får ni gärna komma på språkfika på Sankt Olofsgården i Åre. Där lagar de mat, så får man mat också. Så olika människor lagar mat från olika kulturer varje år. Eller varje tisdag. Titta om ni är i Sverige var man kan ha språkfika. Bor ni i andra länder, jag vet att bor man i Paris så om man bor i Paris så finns det Svenska kyrkan som har språkfika där man kan lära sig svenska också. Jag vet inte hur det är i andra länder, hur det är i Tyskland till exempel. Kan man åka till Svenska kyrkan och lära sig svenska där? Eller om man är i Australien, kan man åka dit för att lära sig svenska? Det är tips.
Man kanske kan söka på Svenska kyrkan och sen så kan man gå på språkfika. Ja, på torsdag så ska jag ha grammatik och jag fick förfrågan förra torsdagen att jag skulle prata om tempus, för tempus är svårt. Så någon skrev nu att ni vet inte om hur ni ska uttala orden korrekt. Jag ska göra en liten film till er. Hur ni ska använda ett verktyg där ni kan skriva in texten och sen får ni ut bra svenskt uttal. Jag använder den hela tiden för att göra franska filmer. Den ska jag göra till er. Jag måste bara få tid. Det är tiden som saknas. Jag har alldeles för många idéer i huvudet. Jag lovade också att jag skulle prata om dialekter. Barbara har besökt ett språkcafé i Lund. Ja, jag hoppas det var roligt. Nej. Klipper ofta ljudet i Clipchamp. Du är rolig du, Viktor. Borde kanske göra det. Idil skriver att svenska partikelverb är svårt för mig. Gå in och titta på mina spellistor. Jag har en hel spellista som heter partikelverb. Jag har gjort ett antal filmer om partikelverb. Jag är lite full i skratt. Viktor är rolig. Viktor är med nästan varje. Viktor och Barbara och Stefan och alltså ni är så många som är med varje söndag. Alltså jag uppskattar er verkligen. Ja, så på torsdag blir det film om tempus och dialekter. Om svenska dialekter. Och sen kan ni ställa frågor om vad ni vill att jag ska prata om. Vissa saker är så måste jag ha kanske 20 exempel om jag ska förklara. Och det är svårt att hitta på 20 exempel sådär. Nu har det gått 57 minuter. Den här söndagens live är över. Jag tycker galet mycket om er. Jag tycker det är fantastiskt att ni vill lära er svenska och att ni vill titta på mig, en tant i 60-årsåldern som bor i Norrland. Språktest för att studera som omsorgsassistent. Ja, läs böcker, lär er massor med nya ord och läs högt. Det är mitt råd. Nästa söndag. Oj! Viktor är Lindgren-expert. Gisses, då får jag anstränga mig. Viktor, du får hjälpa mig i kommentarerna. Tack så mycket, Idil. I Linköping finns Johannakyrkan. Partikelverb är roliga på alla språk. Gillar låtar på svenska och filmer som Pippi. Tack så mycket för att ni har varit med. Vi ses nästa söndag. Kan du prata skånsk dialekt också? Alltså skåningar skulle nog inte tycka att jag lät riktigt skånsk. Men de pratar väldigt mycket Skåne. De har diftonger. Vad vill du göra? Nej, jag kan inte. Jag måste öva. Hej då alla fina. Hej då Alice och tack för ditt bidrag. Hej hej. Snart kommer det undertexter. Hej då.